Hallå, Frida heter jag och jag är studiesocialt ansvarig i Linnékåren i Kalmar. Är du intresserad av att främja studentlivet och vill jobba nära in på studenter, då tycker jag att du ska söka till min post. Du får möjligheten att vara med och förstärka föreningskulturen tillsammans med våra studentföreningar och du får även möjligheten att utveckla själva studentlivet. Du får också delta i roliga projekt, som exempelvis att etablera ett kårhus i Kalmar.